Summergate. Okay. Summergate. Partille Arena. Avsnitt 3 blir det väl. Jag har varit på Wintergate. I Overwatch. Ja, Genji. Ja. Vänta. Låst där. Och så säger han så ulti. Jag gillar inte Overwatch. Vi har varit på Summergate. Baby. Ge mig någon liten dans eller något roligt bara. Och nu är vi på samma grej igen. Jag vet inte vad man ska säga riktigt. Jag bara kör igång kul med lån, som vanligt. Se vad det för gott häng, gott gäng där inne. Jag fick ju tipset. Jag frågade vilken dag är bäst att gå på. Och så var det lördag. Så lördag är nog den dagen. Och det är lördag idag. Då tänkte jag, varför inte? Då kör vi. Har något att tillägga? Ja, vi går in och kollar läget där. Vi hänger med. Ja, då gör vi det. Du ska ju säga häng med. Häng med. Titta inne. Det kan vara kaos. Det kan vara soppa. Vi får se vad som händer. Ja, roligt. Hallå gubbe. Vad sa du? Min bror har varit med i båda era videor som detta stället. Asså, Summergate och Wintergate är han, eller? Är det han vapekungen eller? Hasse han heter. Hasse? Ingen aning om det faktiskt. Vem var det? Har du eller varit här ett tag eller? Hela helgen eller? Ja. Är det kul? Ja. Är du från Göteborg? Nej, jag är från. Är du från Partille? Ja. Det är ju inte samma sak Partille och Göteborg riktigt va? Nej. Göteborgare blir oftast kränkta. Blir ni kränkta om ni blir kallade göteborgare? Nej. Nej. Nej, det är väl tvärtom. Om göteborgare blir kallade. Jag vet inte. Ska vi gå in och kolla? Men det här är Hassans bror i alla fall. Det är Hassans bror. Han kallas Hasse eller vad sa du? Hassa? Hassa. Han kallas Hasse. Inet. Vem är? Vi fixar inte här. Vi är framme nu. Den musiken undrar dock. Jag vet inte om det här är trollmusik eller inte. Vad är det här då? Ja, det här är något speciellt. Det är MSI-båset. Det är MSI-båset. Vad gör ni här då? Gamer bara? Ja, det är, man kan testa olika spel. Och... Ja, det är bara laptops också. Ja. Det är big powerful stuff. Starka små. Laptops. Nej, det är... Toaletten är bra skick. Här är det där kring 3000 spärren. Men 3000... Ja, vi är framme nu i alla fall. Det är spännande. Fin in. Ganska lugnt. Det känns inte som det är så mycket folk. Poäng. Jag kan förstå det. Det är helt otroligt. Kristoffer. Jag kan förstå det. För vi vet inte om han händer här just nu. Väldigt mycket. Så att vi säga. Får in helt enkelt. Det är varmt. En varm sommar. Jag vet inte om ni kan höra mig nu. Men jag får höja rösten lite tror jag. Hallå, med fyra batterier. Allt bra själv? Jo, det är bra. Gött, full rulle. Och de är fullt fungerande. Jag har fått min besök här. Jag börjar ju med ett namn här på Summergate va? Mm-hmm. Tydligen, jag vet inte. Har ni kul? Ja, gud ja. Har ni varit där hela helgen? Ja, vi har varit här sedan dag ett. Ja. Sen dag ett? Mm. Ja, men det är bra. Det, har varit lite, det är lite mindre folk nu. Ja, det är lite mindre. Vad är det för något? Det är väska, det är väska. Ja, schysst väska. En bra vinst, bra vinst. Ja, men det är lite folk har försvunnit, men det är ändå trevligt va? Jag gillar det här, det är mycket lugnare. Jag har fått i huvudet, jag är för gammal sånt där. Vad sitter ni då? Vi sitter på den här. Vad spelar ni för något då? CS och PUBG spelar vi väl. PUBG, ja men också. Ja, vi tävlar ju PUBG. Gör du det? Ja, det är slut. Tjena! Får jag ta kort med dig? Absolut, ja. Helt annan sak nu den här sommaren kan jag tänka mig. Det är för varmt för att det ska dra mycket folk. Sen många har gått hem, det är sista dagen. Jag gillar det här mycket mer för det är lugnt. Man kan snacka med folk utan att behöva höja rösten va? Det tycker jag är viktigt.
Så vi går lite vidare, Gunnisgård efter oss. Du satt precis och kollade på din video alltså. Vilken då? På Wintergate. Oh, Wintergate, ja just det. Det var roligt. Va? Kolla här. Jag har kollat på min video så är det reklamen. Vilken reklam? Ja, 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 men det är bra. Är det tre bra. Till och med. Tre. Tre? Det är lite underligt så. Lite så gör vi. Stödjer du det? Jag stödjer det. Så vi går vidare och se om vi hittar något mer? Ja, det är ju Fortnite och sån C-surf. Ja, jag har aldrig fattat det riktigt. Jätteskoj. Jag kan inte det. Jag har försökt det. Känner du igen den här killen? Är det du mannen? Nej. Vem är det? Vår kompis. Vår kompis, ja just det. Han var inne i streamen igår när jag streamade. Var det då? Han som, han ballar ut. Tjena. Vi... Det är ju en tävling som går ut mycket på att hålla upp. Ta fram kameran. Tack. Gud, det är inga problem. Tack. Årets break my heart när det är Snapchat. För de skickas och sen är de borta de bilderna. Det är bara... Det är tråkigt. Ja, det blir inte typ Instagram och sånt. Men det är ingen Instagram, ingen for life minne utan det är Snapchat att skicka iväg. Man kan förvisso spara bilderna. Men de gör det kanske. Men ändå break smart lite på den här nya generationen, det är snabbt in, snabbt ut. Det var någon kille som var med här igår i en stream. Och köta. Han är bannad. Det är ganska hemskt. Jag har ju den mest bannade... Jag kan utan tvekan säga att jag har bannat mest människor av alla youtubers i Sverige. Minst. Varför blev han bannad? Ser du? Varför blev han bannad? Köta. Köta för mycket. Det blir ju som att man måste bete sig va? Det är inte svårare än så att bete dig så blir det gott häng. Spammar man och sånt där så blir det en... Vem är det som behöver städa efter allt det här? Vem är det som städar? Kan ni skriva om talet? Vem städar det här? Är det här är det streaminghörnan? Streamershörnan? Nej, är det? Nej, jag tänkte varför de sitter enskilt. Jag vet inte, det är kanske är VIP-platser. Snygg varje del. Mm. Vilken är det? Donkey Kong. Originalet. Vi kör på. Originalet. Det är en lite... variant av det originalet. Jag tror inte det är en variant, men det är... Nej, men det är ändå... Nära på. Ja, hur kör man om det? Minter, One Player där. Gott. Så kör man, hoppar man på den. Man använder den. Jag kan tyvärr inte hoppa. Men det handlar om en meter och man. 100 sekunder för att slå det på. Mannen! Varför gör du så här? Är det svårt? Vill du testa eller? Kolla, det här är hacks. Mm-hmm. Du ser att du får trappa nu. Aha, går det inte med den? Nej, jag säger det. Det är korrekt. Jag tar ryggen nu, du kommer. Men det gick på hamran. En gång till. Jag ska köra en gång till. Oh, double jam. Men jag drar. Men man ska upp här. Jag får ett försök till. Nu kommer det. Fucking kontroll. Vad gör du? Jag väntar. Det får inte komma två samman. Bra jobbat, du är nästan färdig. Vi tar över det här. Kötta på slutet nu. Bro. Vacken i huggen. Ja. Ah. De kan ramla ner där. Wow. Han tar den ändå. Ja, du vet, han gittar med hon. Bra jobbat. Vacken apan. Är det Lol som är toxic eller Dota som är toxic? Jag tror alla är toxic. Är det toxic här eller? Ja. Har du blivit timeoutad för att vara toxic? Ja. Vi var inte toxic, man. Jag blev chattrestriktad. Vad säger du? Jag blev chattrestriktad för att vara för toxic. Oj. Var inte toxic, det är inte bra. Mm. Ingenting man ska vara stolt över. Han där, han är du också toxic? Ja. Är du toxic? Ja. Det är inte bra. Det är inte bra. Det är inte alls bra. Jag blir triggad, blir förbannad när folk är toxic. Va? Var inte toxic de här? Det är helt onödigt. Ödmjukhet kommer man längst med. Om ni är toxic med era lagkamrater så går det bara sämre. Det blir bara en nedåtgående spiral. Det är bevisat enligt statistik. Enligt statistik. I de har egna system som räknar ut det och visar procentsatser för att man ska sluta vara toxic. Ja, för att man är toxic så trycker man ner sig i sitt lag. Moralen och alla känns sig dåliga. Sen så går det till helvete. Sen blir man mer toxic. Det är en nedåtgående spiral. Det är som heroin. Då går vi. Den är uppåtgående. Här har vi en kille som spelar Great Man Lie, Great
Great Man's Lie. Nej, No Man's Sky heter det. Där. Det verkar som att man kör Creative Mode, som man fick tipset också om att köra. Jag körde kampanjen. 4 timmar ungefär sedan refundade jag det, för det var fucking skit. Outro har vi spelat in redan, så jag sätter på outro. Den basen, vet. Lite mindre folk den här gången. Inga problem, tycker inte jag. Sommaren har varit varm. Sen är det lördag också, så det har droppat av en hel del. Men det har varit turneringar, det har varit sånt där roligt gött. Annars är det rätt så bra, va? Jag hade hellre lånat till det här än det andra. När det är för mycket folk. Jag gillar när det är lugnt. Men det är ändå så här, musiken här och sånt där. Allt är gott att vara hemma. Sen är jag gammal också. Sen är jag lite äldre. Har du något att tillägga? Ska vi säga hej då då? Gud, vad är det här för något? Mannen, det där är trouble coming. Det där är insatsstyrkan. Har man tagit fram dem? Då har man fucked up. Den här låten, Maximum Love. Va? Vet du vilka det är? Ja. Det är fucking sommarkoppelmusik är det. Jag vet inte vad det är.